Fin boll in. Kasper vidare. Och där finns fin löpning av Raja Laxo. Det var en bra yta här. Santos rör sig mot mitten. Och får bollen där. Och där sitter 1-0. Underbart. Fantastiskt fint anfall. Ricardo Santos på en fin framspelning där. Väldigt bra anfall som du säger. PG börjar med boll. Spelar in en snabbt centralt. Och så ut på andra sidan. Snabbt. Bra inlägg av Sebbe och bra avslut av Santos. Precis så de spelvändningarna vi är duktiga på och ska utnyttja. Och som jag sa mot det här laget som står högt och inte har någon fart i backlinjen. Så helt rätt spelat och väldigt bra start. Berre lyfter mot Pusic. Oh! Ja, det höll på att gå illa. Ja, Kasper skriker lite sent där. För att jag vet inte riktigt vad han ska ta vägen. Men vi kan bättra på. Ja, det måste vara ambitionen att bättra på. Absolut. Kort hörna. Hemmelainen möter Sjölund. Alltså det är bra. Och det är en fin boll och där är Santos. Nej! Toivio centimeter från den här. Outfit. Nu har vi förbättrat 110% i alla fall. Så det är bara marginaler som gör att det inte går in. Men Santos är stark där och det är kul att han börjar utnyttja sina styrkor på det här sättet. För då blir han ett vapen varje gång. Både han och Jona på fasta. Bra inlägg den här gången av Daja också. Istället Sebbe in i mitten. Tar hjälp av Sjölund. Dahlén till Chipsa. Chipsa lyfter högt. Ut till Nyman. Tar hjälp av Hemleinen. Bra löpning av Petter som inte får bollen. Istället Nyman. Och Petter jagar den, får inte riktigt tag på den där i Santos. Oh, nära igen. Ja, bra Djurgårdsspel. Väldigt. Från kant till kant och in i box med löpningar kommer. Och, ja, mycket som är bra igen. Okänslig passning ut mot Sebbe, men helt rätt tänkt. Och det är mycket vi gör rätt taktiskt i den här halvleken. En liten kollision, ser vad domaren gör åt detta. Gult kort. Ja, Sebbe får gult. Han går in lite ovårdat där, så det inte så mycket att snacka om. Lite vårdslöst. Han har rakt i famnen på Kasper Jensen som börjar om. Toivio. Tar hjälp av Jensen. Han skickar lång boll. Där finns Nyman som har gott om tid. Kasper Hemlein får inte riktigt med sig den och nu är det full fart för Nyman som är snabb. Rakt mot mål. Och han... Så nära, en fantastisk räddning av Hirschfeldt måste man säga. Och Santos är millimeter ifrån kreaturen. Ja, det är en bra chans. Det är väldigt bra Nyman också. Kasper och jobbar fram det där läget. Nyman är snabb, det ser man där. Och den här backlinjen, den håller inte med den farten vi har framåt idag. Sen det kan lika gärna stå 3-0 i det här laget. Jag tvingas skicka den rakt i gapet på Djurgårdsspelare där Chipsa tar hand om bollen. Där gör han mycket bra Chipsa och... eleganta finter. Sjölund. Fin Chipsa rör sig upp i banan och där finns en fin yta för Raja Laxo som flyttat över på högerkanten. Vi kan vänta oss ett inlägg, kommer där. Det nickar Anene bort men inte bättre än att Chipsa kan hämta bollen på nytt. Ta hjälp av Dahlén. Chipsa. Chipsa Sjölund hittar varandra fint och Chipsa breddar fint ut på Raja Laxo. Gustafsson. Ja. Ska vi kalla det ett skott? Nej, det ska vi inte göra. Det är ett inlägg. Men väldigt bra spel av oss nu. Byter kant, från kant till kant. Och, mycket rörelse i laget. Om man ser att det är 11 spelare så tycker det är kul att spela fotboll just nu. Mm. Så, positivt. Kanske inklusive tillräckligt farlig nickskarv där, men det där reder Pedersen upp. Ja, ingen kompispass bak till Hirschfeldt, men den hinner han. Dalhagen med bollen. Mori skickar långt och... Den tar Nyman hand om och gör en elegant dribbling och där sticker Kasper Hemmelainen bra. Det är ingen flagga, det är gata och där rör sig Santos och Raja Laxo i mitten. Och där kommer också 2-0! Sebastian Raja Laxo, mycket elegant i framspelningen av Kasper Hemmelainen. Ja, kanon, det är Nyman som startar där med bollvinst och fantastisk boll i djupet till Kasper.
Det ser vi hemma som händer när vi vinner boll på det här sättet. Det var det jag sa innan också, att de hinner inte med oss. Och Raja störtar på bort det. Jättebra anfall. Precis som vi ska spela mot det här. Och, ja, absolut strålande. Jag vet, du har sagt att Bålängen saknar playmaker och att det är kanske något decimerad uppställning, men om vi ändå ska se värdemätaren så här långt. Ja, men jag sa innan att jag tycker att det är en bra värdemätare. Nu är det kanske att de saknar några spelare, men oavsett, med det här försvarsspelet vi har visat upp här nu i pressspelet framförallt, och Bålängen tvingas sig dumma beslut. Djurgården utökar sin ledning, gör 2-0. Och så får vi jobba med våran part framåt. Det passar oss som hand i handsken, så det skulle bli väldigt spännande att se om Vålinga kan förändra någonting till andra för att ställa några frågor till oss. För som det är nu så ser jag ingenting som gör att det ska kunna brytas där. Så Peter Nyman som ställer till ideliga problem. Chipsa tar hand om den. Det har gjort av Kasper, det är en fin boll till Sebastian Rajalaxi som har läge. Chansar på skott, men det täcks av Vålinga försvarare. Vi ska se att Bålängen som försöker lyfta sig lite grann. Där får man ett farligt läge. Skrämmande där, en straff, men det gick bra. Jensen sparkar långt. Det där gick bra mot Ålborg och nu är Santos framme där igen. Får en putt. Men ingen straff. Det är eventuellt frispark. Det är precis vid straffområdeslinjen och ja. Kunde mycket väl vara straff, absolut. Jag tycker han tar den i ryggen. Men... väldigt bra pickt av Santos och vaket av Kasper Jensen. Dahlhagen tar hjälp av Berre. Det hostar Lorg. Istället Nordvik skickar långt. Anene som har haft mycket yta på högerkanten. Där står Andreas Dahlén i väg på en nytt men får ont där. Det där ser lite illavarslande ut. Jag tror bara att han landar lite fel. Jag tror inte man får han kan stödja på det. I alla fall tror jag. Eller? Han grinar rätt illa, Dahlén. En skada som sagt redan på Pedersen. Hoppas att det inte är en till här. Vi ska kunna skapa mer. Frispark, Thomasen som är farlig. Och där är en skarv. En fantastisk räddning av Jensen som vi inte riktigt ser här. Vi står, men han motar bollen i varje fall. Ja, väldigt bra räddning. Nu är det offside också. Men väldigt vaksamt, för det är ett svårt läge för han. Och det är en bra lagd frispark från Thomasen. Nej, nu så är den här övergången nu, så Vålängen matcher. De faller snabbt med backlinjen nu. De fattar. Jag ska se Santos. Det är fantastiskt bra att se. Mycket påpassat Tommy Kärg och Santos. Ja, han är helt nu. Han kommer till mot hans ansikte. Det är kul och viktigt för ett lag att han får det till mål. Det har vi i dagsläget. Det är väldigt bra. Hjälp av Rajalaxi på kanten. Sjölund fyller på i mitten. Vänder över till Toivio. Santos. Det är bra, här kommer vinstan med Nyman. Han är förbi. Skickar långt och det var synd. Det var Sebbe lite för långt fram i straffområdet. Ja, bra anfall. Väldigt bra. Bra gjort av Nyman. Tar med boll på första tillslaget. Passerar runt försvaret på det sättet. Och det är inläggsposition. Tar han emot den och stannar så ska du dribbla ut man och där är folk på plats igen. Så väldigt bra gjort. Synd att vi inte kommer på bort det där. Utan lite heta in i boxen. Jag tror att Sebbe hade gärna varit där och avslutat på den här inlägget. Lite rörigt där. Det är farligt läge. Nu finns en yta här, Santos. Kasper Hemmelainen ångar på, får också bollen, ingen flagga uppe. Kasper på väg mot mål. Skickar bollen och där är Santos och den går in i mål. Det är hattrick Ricardo Santos. Kasper och Santos. Det är riktigt, riktigt bra. Riktigt fin passning av Santos. Kasper. Kasper in i banan igen och Santos är på plats. Alldeles strålande. Ja, det är rena utskåpningen här på Stadshagen. 4-0 för Djurgården mot Vålerengen. Och som sagt, mannen för dagen, Ricardo Santos, har stått för 3 av de målen. Fantastiskt trevliga fotbollsdag på Stadshagen. 3 mål av Ricardo Santos som sagt och 1 av Sebastian Rajalaxi. Som har bollen här.
tar hjälp av Christer Josef och där är en fin löpning. Där kommer PG. Går in i banan, har ett läge. Oh! Sliter utanför stolpen. Petter Gustafsson, en fin aktion. Ja, väldigt bra. Väldigt bra. Bra kombination och vi rycker isär deras försvar. Och det är bara sista lilla touchen. Djurgården gör ett bit. Emil, fin nickskarv av Röjl också. Och nu är det gata för Christer Josef mot mål. Aj, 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 aj. Kunde spelat Nahir där också. Han är sugen, Christer. Ja. Det är synd. Ja, det är synd. Vi kan leva med den idag med tanke på att vi leder med 4-0. Hade det varit 0-0 hade det kanske inte varit fullt lika. Ja, kan man spara den? Har han innestående? Kör vi på det. Där är Laxson i hörnan. Sjölund. Skickar in den och den skarvas vidare. Där Emil Bergström får ner den till... Spann var så nära att trycka till den. Nära. Daja, bra inlägg igen. Och Emil är ofta först på de där duellerna och gör det där bra också. Så, ja, vi behöver utnyttja de kvaliteterna vi har. Det är kul att se. Klassisk järnkamins spelare Emil Bergström. Mycket duellstark. Ja, väldigt bra huvudspelare. Vill ha boll, fick inte det. Rina Toivio. Och där är Sjölund, han ser PG. Och där kommer också bollen. Mycket yta nu för Petter. Där kommer inspel. Josef där. Ah, får inte iväg den på mål. Vad synd. Och där går så man av. Låser Mattias Strömberg från matchen. Djurgården vinner 4-0 efter tre mål av Carlos Santos. Bästa hittills var det. Det var ett bra svar. Nästa gång ni kan titta på Djurgården här på Stadshagen är onsdagen den 21 mars klockan 15:30 då vi möter Degerfors.